Kära Ebba, det måste vara fint att vara dig. Du är framgångsrik, ung och snygg. Men så tänker jag att ingen kan väl vara så perfekt. Vi kan väl ses och prata lite. Det kan ju vara skönt att släppa garden och låta sprickorna i fasaden synas. Vänligen, Lars Lerin. Precis som jag då, så tror jag att alla människor har något jobbigt inom sig som de inte törs prata om eller skäms för. Och då tror jag man behöver någon som kan förlösa det för dem. Och det är det här programmet handlar om. Det är en jobbig backe. Vilken fin trädgård de har. Men hej Lars, välkommen. Ja, hej Ebba, hej. Du, jag berömde precis din trädgård. Ja, tack. Visst är den helt fantastisk? Jättefin. Kom in. Ja, visst. Och kors, vad tjusigt det är här. Åh, tack. Ja, visst är det schysst? Det var ett sånt hus som jag kunde drömma om. Var i Lofoten då på 90-talet. Jaha. Vad då, jag tog tabletter och alkohol samtidigt. Åh, fy. Ja, kan du känna igen att du också har gjort så någon gång? Ja, usch. Det är bra att prata om det då. 97 så tog jag en Alvedon, för jag trodde jag hade ont i huvudet. Jaha. Så jag har egentligen aldrig varit arbetslös, utan jag började jobba som journalist på P3 och Expressen direkt efter skolan. Ja, ja, ja. Ja, och strax efter det så blev jag rekryterad av Bonniers till Veckorevyn, där jag blev utsedd till Sveriges yngsta chefredaktör genom tiderna. Oj, vad du har legat i då. Ja, visst har jag. Jag kan tycka det är lite intressant annars att man har turen att få göra det man gillar. Ändå känner man sig tom inombords. Fast det har ju inte jag varit med om. Nej, jag menar, jag har haft produktiva perioder då jag inte känner att jag orkar leva. Livet är inte värt det. Men Lars, det är det ju, va? Nej. Jo. Det var svårare än jag trodde hon nå fram till henne. Jag är helt säker på att hon också har... Solsken till dig, jag kommer med solsken till dig. Hela världen... Demoner...